här vid Q-Branschfests nya lokaler vid Gröna Skrapan i Göteborg. Och vi tänker ta tempen på stämningen där uppe. Häng med! Sportfråga. Ja, det känns jättekul. Det är kul att få vara, visa upp de nya lokalerna som vi har väntat så länge på. Och få hit massa kunder och partners och kollegor. Det är jätteskott. Vad innebär det här för dina medarbetare, tror du? Att ni får de här nya lokalerna? Vi tror verkligen att många kommer att trivas jättebra här. Dels att det ligger så bra som det gör. Det är så centralt. Vi tror också att man uppskattar den här nya fräscha miljön. Där man liksom får sitta i toppmoderna lokaler som är bra med luftkonditionering och allt sånt där funkar. Och sen är det lite plus i kanten då att det faktiskt är sån där green building så att man får alla de här miljöeffekterna också. Kan vi känna att det bidraget vår strå till stacken i det också? Jag pratade med några göteborgare och det är så här, för 2 år sedan så var det lite annorlunda marknadsklimat i Göteborg. Det var lite grann sista man eller kvinnan släck i ljuset. Så att starta om så här, de har gjort väldigt bra resultat och dessutom få flytta in i en lokal. En bra symbolik att flytta in i de här lokalerna som hjälper dem att komma back in business igen. Så att det känns jättebra dubbelt upp faktiskt. Och du, Staffan, har ju mött några kunder redan och pratat om Managed Client. Hur var stämningen? Den var riktigt positiv, eller nyfiket positiv ska jag säga. Vi vill på sikt kunna utveckla det här. Vi ser framför oss att vi kommer förändra tjänstens innehåll till det bättre för våra kunder. Det kanske kräver att vi byter ut viss teknik. Det var väldigt mycket frågor och ett stort intresse från kunderna. Många som stannade kvar efteråt. Det var jätteroligt. Jag har redan några möten uppbokade som uppföljning på det seminariet. Så jag får säga att det var väldigt lyckat. Jag har ju varit här och i Väst gamla lokaler. Det här är ett jättestort lyft och jag tror att Väst hamnar på kartan eller de som har kanske de finaste lokalerna i koncernen med det här. Nu är invigningen i full gång. Det är fullt ös, god stämning, god mat, jättehärliga människor och vi kommer fortsätta hela natten lång.